Det här är min hund. Han heter Uno. Och han är ganska liten. Fast jag tror inte att han vet att han är liten. Han vill vara en vakthund och skydda vår familj. Men om en inbrottstjuv faktiskt kom tror jag att de skulle ha trampat på honom istället för att bli rädda för honom. Okej, då ska vi se vart Melvin har gömt sitt godis. Woof, woof, woof! Oj, jag snubblar nästan på någonting. Hallå, ursäkta, kan du be min hund vara tyst? Men jag gillar den ändå. Och jag tror han gillar mig också. Och det kan vara för att jag alltid ger honom godis. Han brukar alltid sova hos mig och det känns mycket tryggare när han gör det. Då slipper jag oroa mig för att imposten från Among Us ska ligga under min säng. Inte för att Uno skulle kunna rädda mig, men det känns ändå säkert när han ligger där. Hej hörni, tack för att ni har kollat på den här videon och tack till Zack från min Discord-server som har gjort den här Uno-figuren till min video.